Cehlárik som en tänkt avslutare. Roma. Över till Cehlárik. Oh, oh, oh. Det är 1-1 och kvitterat. Där visar de klass. Ruggig klass på de spelarna som verkligen ska poäng producera. Tito. 2-1 situation. Heinemann är med sig. Rivik Heinemann! Rivik! Hucken är i mål! Cehlárik! Leksand in i matchen som det studsade. Men det hoppade i riktning Dalarna och Leksand har tagit sig upp på tavlan. Heinemann. Lindholm, och det är mycket elegant spelat. Det är väldigt, väldigt fint spelat den här gången ifrån Anton Lindholm som lite grann tackar för den assisten som han fick till